Vi befinner oss på LA:s gator. Och det är varmt som ni ser, t-shirt väder. Härligt med sol idag. Det känns som svensk sommar, men det är inte för 15 grader. Ja. Men det känns. Men det måste ju vara varmare i solen. Skitsamma, ja, vi ska... Va? Där. Det är varmare i solen. Ja. Vi ska be oss ut på gatorna här för att hitta antingen affär eller någonting coolt att se på. Att vi har gått här i den här solen så känner vi att det är alldeles för varmt för att utforska. Så vi går till parken. Ja, vi går till parken och så chillar vi där. Så kan vi worka lite. Ja, kolla! Det är de där som bara skriker utanför för fönstret hela tiden. Nej, men jag menar parkerna är så mycket renare och finare i det här landet än i Sverige. Gräset är grönt. Trottoarerna är inte fyllda med bajs. Men och så alla så här ute gym. Där är människor och tränar. I Sverige om någon hänger där, alla bara så tittar på dem och så här. Vad gör du? Men ska vi sätta oss på en bänk eller något? Ska vi sitta där? Ja, nu går vi och sätter oss på den här bänken. På den där bänken. Den ska vi bänken. Sitta? Ja, vi ska sitta. Men den bänken har ju sol. Nej, här med. Nej, men det är inte lika mycket sol där. Vi ska sätta. Ah, han tog den. Nej, men den bänken är ännu längre bort. Ännu längre bort. Okej, vi tar den bänken. Ska vi bara sitta här alltså? Men njuta. Mammorna kommer att titta in Oscar med guldlocken. Kolla, nu ska Hollywoodfruarna göra någonting ny övning här. Vad ska de göra nu? Vi har fått möjligheten att göra ett inslag om det mest otroliga som finns här i Hollywood. Hollywoodfruar. Man kan se hur de leker med sina barn och sina stora röda bollar. Kan det vara för att deras män inte har bollar nog? Alltså jag menar, har man ingenting annat att göra än att leka med röda bollar? Då är det ju perfekt att leka med röda bollar. Om man inte har något bättre. Du, kolla fluffer! Åh oh, jävlar! Det är en snöboll! Jag trodde inte de hade snö här i Hollywood. Ja, det gör ju faktiskt så att man vill ha en hund. Kolla, det kommer en hund och dess ägare är bebis. Ja, där är ägaren. Men det här är en sån här krockskadad hund, du vet, som har sprungit in i en vägg. Hej! Hej! Oj! Satan. Gick det bra? Okay. Nej, det är inte svenska. Hjälp henne! Nej, men då kommer de tro att det är våldtaget. Okej. Okay. Jag vågar inte. Kommer de tro att det är våldtaget? Men vems barn är det? Nej, du kommer få gräsfläckar. Ja, bra. Bröder! Vad hände precis, Elis? Nej, vänta, nu kommer hunden att attackera. Hunden vill slicka. Varför vill den suga snopp? Här, fluffig snopp. Nej, den snoppen var inte tillräckligt bra. Nej, där. Alltså paggen, han bara... Ah. Alltså han, det finns inga sociala spärrar. Nej, kolla, den har hittat en till hund. Men kolla, den vita hunden attackerar en annan hund. Kolla, där. Titta, nu ska han slicka snopp. Han slickar snopp. Ja, kolla, nu slickar han snopp. Gör en volt. Klättra upp och kör i den där då. Den här parken blir galen. Ett barn skriker. Det händer någonting. Det är ett virus som har släppts till oss. Hundarna blir galna. Bebisarna skriker. Människorna hänger. Okej, nu går de och pratar. Din hund slickar min hunds snopp. Ja, kan du be den sluta göra det? Det är då, den bara fri känslan liksom, den kände... Nej, men det är mamman som inte har koll på sin hund och inte har koll på sin bebis. Bebisen är där nere. Hon sa tidigare, var är mitt barn? Nej, kolla, nu är tjockisen igång. Ser du? Bam! Kaboom! Man måste ju börja smått, Oskar. Jag tycker du ska göra en Elis. Det är för ladies. Gör det för mig, Elis. Jag kommer ju paja mina byxor. Nej, det klarar du. Men du kommer inte att överrotera. Okej, okay, Elis. Vänta, jag måste bara känna. Okay. Oh my god! Okej, 3, 2, 1. Okej. Yes. Oh. Jag tycker det är så jobbigt. Alltså, jag skakar inte. Det klarar du, Elis. Hela jag skakar. Oh, ja, jag får köra bara. Ja. Shit, här gör du ju bra som helst. Vad stolt jag blir.
nu kan jag göra den. Ja, nu var det inte så svårt längre. Nu skakar jag inte lika mycket. Ja, nu har de hittat utomhusgym såklart. Man lyfter sig själv. Aj! De här då? Om vi testar de här andra bredvid, då lyfter man sig liksom upp. De här är mycket tyngre. Det här var tyngre. Gud vad din gnissla är. Ja, min lilla ting är bra, men jävlar vad tungt det var. Ta nästa maskin då. Vad är det här, Elis? Wow! Kan ni inte testa puckelpisten? Ja, puckelpisten. Vad är det här för maskin? Här kör man då puckelpist. Nej, det är här alla ramlar. Här är karusellbenpressen. Ja, den här var inte jättebra. Det var tydligt när man åkte ut med stjärten här, va? Vad känner du? Behagligt att sitta i parken, prata med kompisarna. Det är typ det är till för. Om man är så här, ha en morgonpromenad som man alltid gör. Sen går man förbi och bara få upp rörelse i alla leder, typ, tror jag är skönt. Om man är gammal alltså. Men här har vi någonting ni kan. Ja. Vi ser nu hur man gör då. Ska bara ta bort extra vikten. Kan du det där, Elis? Åh, shit, vad håll den är. Det är som någon jävla... Nej men gud, kolla, prestationsångest direkt. Nej men det är som sololja typ. Ooh. Hur gör man nu då? Men nu går man ner och ser upp igen. Ja, kolla. Muscle ups. Jag har aldrig gjort 3 i rad. Där ja. Snyggt är det. Vi ska inte störa, men det sjungs opera här i bakgrunden. Ja, det är väldigt intressant ekorre här. Så alltså den är så jäkla stor. Vi kommer behöva störa hennes opera med att filma ekorren. Men var tog ekorren vägen? Där! Fan är den då? Nu är den... Ja, men gud vad snabb den är. Natural Geographic! Jag har dig ekorre! Hej lilla ekorre. Åh jävla vad coolt. Bara chillar. Wow, vilken ekorre. Den där var fantastisk. Nu tror jag, nu ska vi börja ta oss och äta lunch, va? Ja. Jag tror jag blir hungrig. Let's eat some food, bros. Maten är klar. Och den är riktigt smarrig. Nu ska jag ut och springa, för jag måste träna inför tävlingen. Och... Jag drar ut och springer. Sen tränar vi så vi kan synka badningen. För det har vi aldrig lyckats förut. Nej. Jag vill att du ska ta hit min dator så jag kan titta. Ta hit hans dator. Vad gör du för någonting? Vi smälter maten. Nej. Vi smälter maten. Men det är lite lugnt. Man behöver inte stressa så mycket. Det är asskönt. Nu är jag inne i Beverly Hills stadsmiljö. Då ser man redan att det börjar bli lite högre hus här. Än vad det är där borta där vi bor. Man märker det liksom. Nu när man kommer in här i Beverly Hills. Att det är väldigt mycket fina bilar. Hela... Åh, kolla här. Åh, Maserati butik och en McLaren. Sjukt cool kontorsplats. Man kan sitta och möta här i parken liksom. Då har de här två gigantiska skyskraporna. Och så har du det här. Stora hålet liksom. Jäkligt coolt. Vi kanske ska fira med en volt. Shit, jag har aldrig haft ett sånt här bra träningspass. Det här träningspasset var helt magiskt. Jag har nog aldrig lökat så mycket som jag har gjort idag. Så nu väntar bara en skön pool. Hur går det för er? Det går jättebra. Ja. Jag hoppar i här en gång så syns vi i bubbelpoolen sen. Ja, vad säger ni? Ska vi ta och hoppa ner i bubbelpoolen eller? Varmt. Hallå? Hur sätter man igång bubblorna då? Du vill ha igång dem? Det bränns! Vill du ha igång dem? Det bränns på bubblorna, det är som sopan. Jag vet inte om man får starta den själv. Men det är ju en turn on. Ska jag göra? Nu blir det ännu bara en sak fläsk.
Ah, härligt eller? Här kan man sitta en hel dag. Och nu är vi tillbaka och ska få lite mat. Pappa ska göra kycklingburgare. Vill ni veta lite fun facts? Du vet att när man skär lök så kan man ju gråta. När man skär vit lök så gråter man vita genomskinliga tårar. Gul lök, lite samma. Röd lök, jo, samma tårar. Det är ingen skillnad bara för att den är röd. Jag trodde det skulle vara en fun fact. Jo, vi vill bara säga tack för att ni tittade. Kul. Ja, jätteroligt. Nu är vi trötta. Och här kan du kolla. Ja, glöm inte att prenumerera, likea och kommentera något fint. Så syns vi imorgon. Hej då!